Då är vi framme vid den delen av ansvarsfrihetsgrunderna som heter samtycke, men jag ska faktiskt också prata om social adekvans, för det kan anses i vissa fall som någonting som vi skulle kunna kalla för ett utvidgat samtycke. Men vi börjar med den vanliga samtyckessituationen. Och då är det så här att trots att det inte finns någon annan ansvarsfrihetsgrund som jag kan göra gällande, så kan jag undgå ansvar om jag har fått tillåtelse av till exempel den som jag utövar våld mot att göra det. Det är ju generellt sett förbjudet att lappa till någon. Men om du säger till mig att jag ska lappa till dig, så kan det vara så att jag inte ska dömas för det då, för att du har samtyckt till att jag slår till dig. Det här finns i 24-7. Vi kanske ska titta lite på 24-7. En gärning som någon begår med samtycke från den mot vilken den riktas utgör brott endast om gärningen med hänsyn till den skada, kränkning eller fara som den medför, dess syfte och övriga omständigheter är oförsvarlig. Här, återigen så är vi inne på det här med oförsvarlighetsgränsen. Inte uppenbart oförsvarlig utan bara oförsvarlig i det här fallet. Värst vad den bråkar med, men jag ska byta flik. Så. Det går dock inte att samtycka till precis vad som helst, och det var det som stod där, att det får då inte vara oförsvarligt på något sätt i relation till situationen som helhet. Till exempel om jag då orsakar dig en skada när jag lappar till dig, så får den skadan du får inte vara så allvarlig, för då är det oförsvarligt. Då kan du inte längre samtycka. Det spelar ingen roll om du säger så här: skjut mig i huvudet och så gör jag det. Och så blir du förlamad för resten av livet. Då har du, alltså, ja, du har ju samtyckt, men det är ingen ansvarsfrihetsgrund vad gäller samtycket. För att du kan inte samtycka till att utsättas för så mycket våld. I svensk rätt så brukar man säga att det går någon slags gräns ungefär vid ringa misshandel. Att jag kan inte samtycka till mer än ringa misshandel. Och därför jag menar det här med lappa till lite grann. Men kanske öppen handflata då, en typisk örfil om vi säger så, skulle förmodligen då bedömas vara ringa misshandel. Det ger upphov till lite övergående smärta kanske. Men det kan man då som huvudregel samtycka till, men inte mer än det. Ja, här ligger en liten makaber historia om en, ja, det utspelar sig i Tyskland, en person som önskade att få bli uppäten och styckad och uppäten. Och det slog man fast då till och med i Tyskland. Eller jag får säga, jag vet inte hur deras rättsläge egentligen är i relation till samtycke där, men det var i alla fall över gränsen tyckte man. Och det hade ju absolut varit det i Sverige också. Det är bara en liten spännande story. Det är en artikel ni kan läsa om ni klickar på länken om ni har tillgång till mitt presentationsmaterial. Det här är samtycke. Man kan samtycka då till att till exempel utsättas för lite våld. Ungefär går gränsen då vid det som vi skulle säga är ringa misshandel, alltså gränsen mellan ringa misshandel och misshandel av normalgraden, där det senare då är någonting man inte kan samtycka till. I samband med detta så ska vi också prata om social adekvans. För vi kan kalla det för ett utvidgat samtycke. Vissa saker i ett samhälle är socialt accepterat. Trots att det går utöver den gräns för vilken vi kan samtycka till att då till exempel utsättas för ett våld. Det är det vanligaste och lättaste exemplet jag kan komma på här, att man utsätts för våld. Om det då är socialt adekvat att utsätta någon för det här våldet, alltså det är socialt lämpligt, rimligt, önskvärt kanske till och med i vissa situationer, inte alla, men i vissa situationer. Helt enkelt socialt accepterat skulle man också kunna säga. Då skulle vi kunna prata om en ansvarsfrihetsgrund på grund av social adekvans, som skulle kunna liknas vid då någon form av utvidgat samtycke. Lite olika situationer. Inom idrotten så vet ju ni att det finns ju många idrotter där det är okej att slå varandra på käften. Boxning till exempel är ju
Det går ju ut på att slå varandra i ansiktet och på kroppen. Och typiskt sett om jag går fram till dig på stan och klipper till dig med rak höger så att du bryter näsan, det är inte ovanligt att sånt händer i boxning. Eller till och med liksom får hjärnskakning, och det händer ju till och med att människor dör efter smällar mot huvudet i boxning eller i andra sådana fighting-sporter. Jag kan inte så mycket om det som ni kanske förstår. Strunt samma. Men då är det så att det är ju spelets idé att slå varandra på käften. Och då är det social adekvans, det är socialt accepterat. Det är liksom det är normen för det spelets regler. Och så länge man håller sig då inom spelets regler och gör det som är rimligt inom ramen för sporten, då undgår man straffansvar på grund av då social adekvans. Jag har samtyckt. Jag kan ju inte samtycka till mer än ringa misshandel då, som vi säger, någon ungefärlig gräns. Men när jag går in i boxningsringen så har jag samtyckt till lite mer, ett utvidgat samtycke. På grund av att det är helt enkelt socialt accepterat att så gör vi i en boxningsring. Inom sjukvården är ju det här, det var det jag menade innan, att det kan till och med vara önskvärt. Alltså att sticka kniven i en människa och skära upp bröstkorgen, det är ju ett typiskt sätt. Ganska grov form av misshandel. Men om jag ligger på operationsbordet och det är en läkare som gör det här för att rädda livet på mig, då går ju den läkaren fri från ansvar såklart, eftersom det är socialt accepterat att så ska läkare göra. Det är till och med önskvärt att så ska läkare göra. Social adekvans. Läkaren undgår straffansvar. Trots att det rent objektivt sett är så att läkaren ju uppsåtligen har orsakat mig en ganska allvarlig kroppsskada. Utsatt mig kanske till och med för livsfara, även om syftet då var att rädda livet på mig. Ja. Vi behöver inte ens samtycka till att bli uppskurna där. Utan om jag kommer in akut och jag kanske till och med är medvetslös och jag har inga anhöriga med mig som kan samtycka till att läkaren ska skära upp min bröstkorg för att rädda livet på mig eller vad det kan vara. Alltså, det är ju verkligen ett utvidgat samtycke att jag bara genom det faktum att jag lever i ett samhälle där vi har sjukvård som har rätt att göra det här på något sätt då har accepterat att det är okej att läkaren sätter kniven i mig på operationsbordet. Inte i alla situationer, får ju såklart inte göra vad som helst. Alltså, får inte börja snitta lite här och var bara för skojs skull. Det är inte socialt accepterat, det är inte social adekvans, utan det finns ju gränser för det här också. Men man får ju då gå betydligt längre än vad som anses i vanliga fall skulle då vara ringa misshandel, som ju gränsen för samtycke då skulle gå. Det finns lite spännande sådana här rättsfall, bland annat en hockeytackling som ansågs då gå över gränsen för vad som är socialt accepterat alltså vad som är accepterat inom ramen för ishockeyn. Här har vi något nytt rättsfall faktiskt som är uppe och prövas just nu, där frågan är, får man tackla så här hårt i den här situationen i ishockey? Man får ju tackla, men det måste fortfarande vara inom spelets idé på något sätt. Jag har också något exempel från USA, jag vet inte vad domen blev där, för jag vet inte ens vad de har för lagar kring det här, men när en hockeyspelare satte sig på en annan och tryckte till med ryggen, med klubban i ryggen så att personen i fråga bröt ryggen och blev förlamad. Det skulle man ju såklart inte få göra, för det är utanför spelets idé. Men så länge man liksom kamp om pucken, man är i situationen, trycker till, att det är det hockey går ut på. Om jag då orsakade en skada så det var inte bra, men sånt är livet. Du har ju ändå liksom gett ditt utvidgade samtycke till att befinna dig i hockeyrinken och då får du leken tåla lite igen. Men om jag tar klubban och svingar den i ansiktet på dig, det är inte det som Jakob Lidja gör här, bara så att jag inte ska hålla på och förtala här nu. Då är det ju klart över gränsen. Nu är det så här att det här är ett ganska publikt fall, så att nu har jag en namnpublicering här, men det är ett ganska publikt fall. Det ligger också lite länkar här som man kan titta på. Det här tror jag är från själva tacklingsögonblicket. Och så. Ni vet Luis Suarez, fotbollsspelare, han som gillar att bita folk, eller gillade att bita folk. Det är ju inte heller då inom ramen för spelets idé, fotboll, att man ska bli biten. Så det behöver man ju då såklart inte tåla.
Yes. Det var ansvarsfrihetsgrunden, samtycke och utvidgat samtycke genom social adekvans.